Det här är ett ganska typiskt höghus i Helsingfors. Det har just flyttat in 100 personer. Var hittar vi en plats för huset och ett hem för Helsingforsborna? Låt oss se hur vi kan få in huset och dess människor i staden. Helsingfors växer, precis som staden alltid gjort. Den sista tiden har Finlands huvudstad fått 9000 nya invånare varje år. Det är bra, för stora städer har alltid varit motorer för tillväxt. Internationellt sett är Helsingfors en glest bebodd huvudstad. Tillväxt är bra för den internationella konkurrensen, arbetsmarknaden och för de boendes valmöjligheter. År 2050 är vi redan 860 000 personer. Det är 250 000 mer än nu. Men vem är då de här nya Helsingforsborna? Ungefär hälften flyttar från någon annan ort i Finland. En tredjedel kommer från utlandet och resten föds här. Barnfamiljerna flyttar inte bort utan de har valt att göra Helsingfors till sitt hem. Det finns inte obegränsat med nya områden. Därför måste vi bo tätare. Då får också tjänsterna mera användare. En stad kan inte växa hur som helst. Det är svårt att erbjuda kollektivtrafik och tjänster i en glesbebyggd stad. Bilköerna och föroreningarna växer. En tätbebyggd stad är miljövänlig. Kollektivtrafiken fungerar och avstånden är korta. Bara hemmen räcker ju inte. Det behövs tjänster. I synnerhet behövs bättre kollektivtrafik. Även om människorna blir fler kan inte mängden bilar växa lika mycket. Vi ska göra det lättare för stadsborna att promenera, cykla och åka kollektivt. Spårtrafiken får en helt ny växel. Snabbspårvagnarna är angenäma att åka med. Stadskärnan utvidgar sig och Helsingfors blir ett nätverk av mindre stadscentrum. Motorvägarna förändras med hjälp av spårtrafiken, tjänsterna och nya hemmen till stadsboulevarder. Ett problem med tillväxten är att ibland måste det byggas på ett grönområde. Men samtidigt förbättras andra grönområden och ibland byggs till och med nya parker. Helsingforsbornas kärlek till sina parker verkar inte minska. Det finns alltså mycket möjligheter till nya Helsingfors hem. Stadsplaneringen diskuteras alltid och varenda Helsingforsbo kan ta del av planeringsarbetet. Ni är välkomna med.